Arne, vad säger du om den? Ja, den var fräck. Den var fin, va? Ja. Det känns det just att man har huvudet ute i regnet, så känner man att det regnar, men det sitter väldigt skönt, ja. Tror du att tänka att köpa en sån? Ja. Jag håller den bara, det är för att vi fick till att jag tagit håndbremsen ut. Så att jag lite med benen så här upp också. Ja, okej. Okay.